Varmt välkomna till Eurotalk Weekend. Det är ett Eurotalk Weekend som slickar såren lite grann, Martin. För det var en tuff kupong förra helgen. Ja, vi sa ju det när vi spelade att det var... Jag åtminstone sa att det var en ovanligt svår kupong. 8-1 var väl ändå okej med det hänseendet. Men visst, det var ju imponerande av Christian, ska jag säga, som hade 8-1 på sin enkelrad. Ja, verkligen. Inte för att förta någon av hans något av hans prestation där, men det är klart att spelar man med hjärtat, som man påstår sig göra, så finns det större möjligheter, för att logiken var lite satt ur spel. Men det var väl ingen som hade alla rätt heller, så att det, lite ursäktade är vi. Precis. Och jag slog de andra, det var ju det viktiga. Ja. För skit gör jag om jag har... Det är som att vinna fotbollsmatch, om du vet någon som är pissdåligt, bara man vinner. Så du är nöjd? Jag är nöjd. Och som du sa, 0 personer hade 13 rätt, vilket betyder att det finns en del pengar i potten här. Och vi ska det är alltid trevligt. Ja, det är det ju verkligen. Och vi ska höra med David. Har du slickat såren från förra veckans kupong? Det finns inga sår att slicka riktigt. Det kunde vara värre. Jag skyller allt på att jag var så pressad under tiden jag var tvungen att leverera tipset. Så att jag var på Södermalm där och hade ju onda blickar i ryggen, och så kom den här Porschen och styrde till, söka till det lite väl mycket för mig. Så att nu väljer jag liksom att sitta inomhus och har verkligen fokuserat. Men jag skulle vilja prata om en helt annan grej. Vad är grejen med dina briller, Martin? Ska du försöka spela lite intellektuell eller? Ja, funkar det eller? Jag vet inte, Steve McQueen hade inte såna briller, så du får liksom jobba upp... Nej, apropå Steve McQueen är en rolig grej. Jag har faktiskt på solglasögon från Persol. Modellen heter tydligen Steve McQueen. Det visste inte jag. Det tycker jag är briljant. Det är fan briljant. Det är nästan en ordvits där att du sa briljant. Men, ja. Jag höll på att bli göteborgare. Björn, du har ju något göteborgskt i dig någonstans, eller hur? Jag har någon slags hatkärlek till den staden. Men, ja. Just nu är det faktiskt mer kärlek i den stan, tycker jag. Jag tycker den växer relativt sett Sverige så här i övrigt. Ja. Vi har ju gemensamma kompisar som är där från Martin, och de är väldigt trevliga. Jag tycker de är väldigt fina representanter för Göteborg. Som har flyttat i Stockholm, är det du menar? Nej, men de är ju ja, absolut. Liksom, de tar ju med sig liksom det salta havet och deras marina livsstil på något sätt, som liksom ligger i deras DNA. För de med sig upp hit till huvudstaden. Men jag tycker ändå att de för sig och är trevliga, och man får inte allt för ont i huvudet när man träffar dem. Nej, verkligen inte. Nej, men fan, Göteborg, jag bara säger, vi ska inte prata om Göteborg egentligen, men jag har omvärderat min bild på Göteborg de senaste åren. Dels har den förändrats till bättre, men sen den här, ju äldre man blir, desto mer uppskattar man det man tyckte var lite störande, den här positiva lite jargongen, så kunde jag vara irriterad när jag var yngre. Sen blev jag lite äldre, så jag tyckte att det är rätt trevligt att folk är positiva. Jag börjar bli gammal helt enkelt. Ja. Glasögon är ett bevis på det, inte annat. Precis. Nu kör vi. Jag håller med. Ska vi gå till matcherna då, där vi har flera intressanta fighter, och för ovanlighetens skull så har vi valt att inte fokusera på någon Premier League-match här. Och vi börjar direkt med den spanska heta matchen mellan Athletic Bilbao och Atletico de Madrid. Bilbao har 3 raka utan förlust. Atletico de Madrid har 3 raka segrar. Så att det är 2 lag med hyfsad form här. Vad tänker du kring den här matchen, Martin? Det här kommer vara en fysiskt tuff batalj. Det är 2 lag som spelar lite mer fysisk fotboll i Spanien än vad andra lag gör. Det kommer vara 2 organiserade lag, för de är 2 väl organiserade lag, och det kommer vara högt tempo. Så om bara tekniken är på plats, det är inte alltid den hänger med när tempo skruvas upp ju, så blir det här en väldigt sevärd match. För mig åtminstone, dock tror jag att det kommer vara ganska chansfattig. Ett kryss måste vara med. Sen tror jag ju att Atleti är lite starkare än vad Atletic är just nu. Även om Atletic, alltså Bilbao har haft cupmatch med Barcelona emellan här. De har ju 2 raka kryss i ligan här för mig. Men däremellan så har de ju spelat då med Barcelona i cupen. Och det fokuset blev ju lite, tog nog lite udden av några av de här matcherna, tror jag lite. Men så man ska vara lite vaksam på det. Men Atletico de Madrid är det starkare laget totalt sett, så att garderingen svänger till en 2. Ja. Atletico de Madrid, som lite har varit poplaget i La Liga de senaste åren, känns som att de har hamnat lite i skymundan här nu bakom de 2 stora giganterna, Real Barça och så även
Sevilla. Så är det ju. De har ju haft en lite tyngre höst resultatmässigt och spelmässigt, får vi säga. Eller, de har kanske inte skapat så mycket som de gjorde tidigare och kanske släppt in mål lite enklare. Så att, men jag tror att det är en fine tuning som håller på. Jag tror ju inte på Brells tes att det, han har checkat ut och att det är över. Utan någonstans så tror jag de kommer klättra tillbaka under våren. Jag tror inte det räcker en ligaseger, men de kommer definitivt vara med upp i toppen och de kommer vara ett lag som, beroende på lottning, kan vara i final i Champions League igen. Så att det, men det är fortfarande ett väldigt svårslaget lag. De ger bort väldigt lite. Mycket av det de gör framåt hänger ihop med Griezmann som haft lite sviktande form och är på väg uppåt, tror jag. Verkar så åtminstone. Så att, nej, jag tror att det här är, ska det viktas åt något håll, så är Atletico Madrid som ska ha det, kryss, eller tvåan då. Men krysset ska absolut vara med. Mm. David, vad tänker du kring den här matchen? Jag tycker att det är en ganska svår match och delar vissa grejer som Martin säger, och något så kanske jag får lite ont i huvudet utav, men det ska jag inte fokusera på nu, för vi ska vara lite göteborgska och positiva och glada. Ja, bra. Nej, men jag har ju lite grann av en känsla av att Madrid, Atletico de Madrid har, alltså det är ju en klubb som innan inte vann och sen så blev de ju någonting, och nu har de liksom varit uppe på toppen ett tag. Det är inte som Borrell tror att Simeone har checkat ut, utan jag tror liksom att brintiden, alltså de behöver få in nytt blod, och det är ganska svårt liksom att förnya hela tiden och liksom upprätthålla den höga nivån som de har haft. Sen är det mycket snack om spelare, Griezmann och Black och sådana saker som kanske ska lämna, och det spekuleras kring det, Simeone också, så att det är mycket som rör på sig i klubben, och det tror jag gör att vi hittar dem på en fjärde plats, som inte fy skam, men att Sevilla är det liksom laget som har hoppat upp. Så att jag är inte så säker på att de kommer resa sig upp som du är inne på, Martin, längre fram. Men den här matchen är min känsla att de åtminstone fixat kryss. Så att jag har ju kryss tvåan här. De är ett starkare lag, de är ett bättre lag och är ju fortfarande svårforcerade. Men frågan är, i ett avsnitt för några veckor sedan eller någon månad sedan, det är ju lång brintid de har, Kocke och alla de här som har varit med hela tiden. Och kanske liksom att det börjar gå neråt lite grann. Men nu spekulerar jag i det, jag vet inte, jag är inte på träningar och sådana saker. Men min känsla är att de inte är lika starka. Men om vi bara ska isolera den här matchen så är ju tvåan det första jag plitar ner. Och sen så ett stödkryss som jag kände att jag hade kunnat gödsla här. Mm. Ni båda har ju spelat så. Mm. Halvgardering där, och vi ser till exempel Noah, han spikar tvåan rakt av. Ja, det är offensivt måste jag säga. Mm. Mm. Ja. Vi har ju haft en Twitter-poll som vi ska ta en titt på, där vi har ställt frågan till er på Facebook och på Twitter. Vilken spelare av de här två håller du högre? Det är alltså Saul mot Munain. Och det är ju ganska klart vem som vann den här fighten, i alla fall på våra omröstningar, Martin. Håller du med? Ja. Det kanske har varit mer relevant att jämföra Saul Niguez med Iñaki Williams, som är typ jämngamla. Men Iker Munain har ju inte haft den här utvecklingen riktigt som man hoppades på. För han är också deras ålder, kommer på. Han har varit med så länge. Han har varit lite skadad och stått still i utvecklingen. Så att just nu så skulle jag hellre köpa Saul Niguez. Mm. Vi går vidare, men vi ska säga det också att var gärna med i våra omröstningar som vi har på Twitter och Facebook. Då är det Eurotalk på Facebook och Eurotalk 2005 på Twitter. Så kan ni vara med och ta del och gärna höra av er om ni har förslag på omröstningar också. Vi går vidare till nästa match och då är det Serie A som gäller, och det är svensklaget, får vi ändå kalla det, Palermo mot Inter. Och där har vi ju Hiljemark och Quaison som båda ryktas bort från det här krislaget. Och så samtidigt har man värvat Stefan Silva från Sundsvall. Mm. Ja, vad tänker du kring den värvningen? Jag tycker det är kul för Stefan Silva som har lite egenskaper som i viss mån kommer bättre till pass i den ligan. Dock ska man väl säga att det är också egenskaper som fler har nere, så det är inte säkert att den matchen alltid blir bättre för det. Men han har ju en fin speluppfattning och fin funktionell teknik och kan utnyttja det. Jag tror inte att, eller jag hoppas ju att han är räddningen för Palermo. Mm. Men jag tror Palermo hade behövt vara en riktigt bra spelare, för att det här är ett lag som jag redan från början har trott ska åka ur. Och
Jag vidhåller väl det. Och Hiljemark har ju hamnat helt fel nu med allt som har hänt. Jag vet att han blev lovad att flytta tidigare, de inte höll löftet. Och det har väl uppstått i Italien i teorin då att det är besvikelsen som har gjort att han inte presterar och att han struntar det. Quaison är ju glädjande nog äntligen kanske tar det där steget som man har hört att flera har trott att han ska ta. Mm. Och det är i sådana fall i sista sekund, för han har ju varit en spelare som de har mer eller mindre gett upp på annars. Det har ju trott ganska mycket på honom. Jag hävdar ju alltid att många som man pratar med där nere, så här, som man spelar med på träning och så här, så säger att det, eller känner någon som spelar med på träning, säger att de förväntade sig mer. Men nej, de möter ändå ett lag. Jag tyckte bara resultatraden är tydlig där, eller poäng, form, liksom tecknena där. Inter är ett lag, vi har hävdat det hela tiden. Det är ett av de tre starkaste trupperna i Serie A. De har haft underpresterande tränare och de har framförallt haft omöjliga arbetssituationer. Och dessutom inte fått någonting med sig. Man visste på något sätt att det skulle vända för det, vem som än tog över. Sen gillar jag ju Pioli och jag har sagt från början att det är en perfekt tränare till den trupp de har. Och det här är inte ett lag, med Pioli kommer de kanske inte vinna Serie A någon gång i framtiden, men med honom får de en bas att stå på och det håller de på att få, och de kommer vara ett lag som har chans att nå Champions League liksom. Det är trots allt om det är 4 eller 5 poäng upp till Napoli bara, och även om jag tycker Napoli är väldigt högt, så truppen är smal och vet aldrig vad som händer med den presidenten liksom. Så att, det är inte kört för dem att nå dit, och det tycker jag är imponerande, och 5 raka segrar, alla har inte varit övertygande, men de har tagits och det är viktigt. Och Gagliardini har på de två, alltså nyförvärvet från Atalanta, på de två matcher vi har fått se, så har han ju, alltså det spelet han har fått hittills ska vi säga, så ser det ut som att klippt och skuren för systemet för tid att säga någonting, jag vet, men en härlig indikation i alla fall. För mig är det här en bergtvåa. Palermo är inte bra nog tyvärr. Jag hoppas verkligen att de vänder det här, för man vill ju ha dem i Serie A. Men jag har svårt att se det. Ja, 8 poäng upp har de till säker mark, och enligt Martin så blir det inga poäng i den här fighten. Vi ska höra vad David har att säga. Jag kan misstänka att du fick lite ont i huvudet när Martin pratade om Quaison. Ja, och jag kom på en grej. Så be Martin prata i 20 sekunder till, ska jag fixa en grej bara. Yes. Prata vidare. Ställ någon fråga om... Ja, men vet du vad? Du kan ju utveckla det här med Quaison. Varför tror du att han fick ont i huvudet för? Alltså David har ju suttit i Eurotalk-soffan, eller han sitter inte i soffan, han sitter i fåtöljen, men med Quaison-tröja och sådär. Han är glad nu. Han backar ju honom in i det sista. Vad sa jag som inte var... Nej, men att han inte riktigt har motsvarat förväntningen och sådär. Det har gått lite tungt. Det tycker de David också. Ja, nej, jag vet. Men alltså, jag menar inte mer att han inte håller med dig. Men att han tycker att det är jobbigt att höra. Nej, men det är kul att han har fått det breaket som han har haft. Och det är ju viktigt att göra mål. Och det mål han har gjort är också mål där man ser hans lite faktiskt unika kvaliteter. Han har ju faktiskt en genombrottskraft. Han är både stark och teknisk och har bra skott, alltså att han inte har fått ut mer tycker jag är lite liksom, man har ju börjat fundera på om det har varit en mental fråga, att han inte klarat av mentalt att svara upp till sina egna förväntningar, och man själv inte förstått hur han ska utnyttja sina kvaliteter. Men jag hoppas det var en mental grej, en blockering av någon form där han inte riktigt haft höjden, för det kan man ju övervinna. Men jag vet ju faktiskt inte, och det kanske ingen vet riktigt heller. Han gjorde ju något härligt drömmål för några veckor sedan. Och han har gjort lite sådana mål. Som sagt, överhuvudtaget så har ju målen han gjort i Palermo, för han har ju ändå gjort mål tidigare år också. Han har gjort rätt okej mål. Han har haft en bra förmåga att alltid, i alla fall när han har varit på väg ut och inte får spela alls, gjort någon mål, gjort någon poäng eller avgörande, så att han i alla fall liksom heter den här klättrat i ranken. För det ska man komma ihåg att det är väldigt viktigt i de här lagen. Det är 30 spelare i trupperna och där det är inte så himla stor skillnad på spelarna. Det är några som är verkligen superordinarie. Och sen är det ett spann av spelare som är 20 stycken som alla kan spela i stort sett. Och så har de 5 där nere som är unga som kanske inte tänkt att spela så mycket. Det är viktigt att liksom hela... Det är rätt lätt att hamna långt ner i hackordningen där om man inte liksom hela tiden gör någonting. Och det har jag i alla fall lyckats göra. Ja. Ska vi höra då? Där har han på sig... Är det Quaison-tröjan? Ja! Vet du, det är bara 2 personer i hela världen som har haft den här tröjan på sig. Vet du vad det är? Det är du och Quaison. Exakt.
en matchtröja. Svårt att visa. Starkt gör att du satte den. Alla ihop ett och ett. Visst är den snygg? Skitsnygg. Den är jättefin. Ja. Det är ju, alltså, en av anledningarna, förutom att, då, att det är Palermo och Sicilien är vad det är, så är en av anledningarna till att man vill ha kvar dem i ligan, ja det är klart att Samparini också, presidenten är ju värd att ha med, så är ju tröjan är så vacker att se på. Ja. Och den är jävligt skön att ha på sig. Man känner sig spänstig på ett sätt som du inte kan... Aldrig kommer vara. så att det är helt... Den här matchen är ju väldigt intressant, därför att Inter har ett bra anfall, de gör rätt mycket mål. Jag tror att de har släppt in 22 mål och lite. Det är inte så farligt ändå. Jag tror att Palermo, deras stora killesäl är att de har väldigt dåligt försvar. Och de har ju förutom då härliga Quaison speciellt bra offensiv. Så att man lägger ihop det här, ett lag som har dåligt försvar möter ett lag som har bra offensiv, så borde det bli en toa. Men krysset är som alltid för vem på. Du försvann lite där. Krysset är alltid för, det hörde inte. Nej, jag hörde inte heller. Vem är krysset för? Ja, Robin såklart. Ja. Exakt. Så att det här är ju liksom ett kryss som man bara måste med. Kommer du ihåg vad som hände förra gången jag hade ett kryss för Quaison? Mm. Då blev det en vinst för Palermo, var det inte så? En vinst för Quaison? Ja. Mm. Exakt. Att det här är inte en sån lätt match att, att kliva in i. Därför att X-faktorn i den här matchen är Quaison. Och man vet ju att allt kan hända. Och förra gången de möttes, de här två lagen. Och det var ju förra säsongen givetvis. Och det motsvarande möte. Då hade inte stora problem. Trots att man tyckte att de hade en bra form när de klev in där. Utan det här är ju en stor match för Palermo. Som liksom åker ner dit. Och liksom hela liksom stan andas ju liksom och det pulserar när Inter kommer på besök. Så att det är ju en... Vi pratade om Göteborg tidigare och det är som när IFK åker runt och möter lite mindre lag, alltså kommer till mindre städer, så blir det ju liksom årets match för dem. Och det här är ju liksom en av dem som är årets matcher för Palermo. Så att jag tror ju att de kommer höja sig. Så att det är varningens finger för dem. Ja. Mm. Man brukar ju säga också att det är ofta väldigt, väldigt tufft att möta en skadeskjuten björn, som Palermo är lite. Mm. Desperat lag. Som... Jag håller inte med om den tesen. Inte det? Nej, det är bättre att möta en skadeskjuten än en frisk såklart. Allt annat vore dumt. Det är som att spela bättre att säga att det är bättre att möta 10-11 man än 10. Det är svårare. Men en frisk björn kanske ignorerar det. Ja. Okej, det skulle vara det. Nej, men jag förstår hur du tänker. Jag håller inte riktigt med. Så Palermo är ett lag som alltid man ska ha respekt för, alltså på sin hemmaplan, och din la favorita. Så är det nu, kan det vara bra stöd och bra inramning. Men det inte är i bra form. Inte har många matcher värande spelare. De möter ett hafsigt Palermo. Överspel om man spelar andra grejer. Nej, men den här är spiksäker, bombsäker. Och just har man jävla massa pengar, för oss med språk, väldigt massa pengar, så kan man slänga in ett kryss. Mm. Jag tänker att du kanske, Björn, frågar någonting. Finns det något avslutande här? Ja, vill du ha några avslutande ord kring den här matchen Palermo-Inter? Ja. Av en händelse så vill du det. Ja, jo. Några grejer tänker jag. Dels att om man vill gå och dra ett singelspel på den här matchen, så tror jag nog att givetvis så bör man lägga över 1,5 mål. Jag skulle nästan kunna sträcka mig över 2 mål på den här matchen. Det är nästan 100 på. Och nummer 2, Hiljemark. Alltså det livet som han lever där nere på Sicilien i Palermo måste vara helt underbart. I relation till att landa in i Kiev. Jag har varit i Kiev och jag har varit på den träningsanläggning han kom hamna på. Det är jättefint och sådär. Men du vet, Italien, Ukraina, Kiev, Palermo. Jag är inte riktigt... jag tycker inte synd om grabben, alltså, ska behöva harva runt det. Chicken Kiev är för övrigt en väldigt god maträtt som man kan trycka. Men den är ju mest stor i England än vad den är just i Kiev. Så att nej, jag förhåller mig aningen skeptisk till valet av klubb. Är det inte viktigt, Martin, någonstans när man byter lag att man måste tänka på liksom det sociala och vilken stad man landar in i?
Jo, absolut. Jag började titta på Hiljemarks Instagram när du pratade om det här och kan bara hålla med om att hans liv där nere verkar ju rätt skönt. Och det, det är absolut. Men det är en ännu viktigare parameter i trots allt hur man tryggar sin framtid efter man spelar fotboll. Och i Palermo så känner han, jag kan inte i huvudet nu, men jag gissar så här 2,5-3 miljoner kronor netto per år exklusiv bonus. I Kiev så får han väl 15-20 miljoner netto per år. Tror du det? Ja, jag ska tippa på 10-15 åtminstone. Och vem är vi, vilka är vi att säga att man inte har en sån flytt? Jag menar, 3 år där så har du säkrat hela din framtid för resten av livet. Gör du samma analys vad gäller spelare som går till Kina? Ja, jag förstår dem, absolut. Jag är ingen emot att han går. Jag kunde egentligen inte bry mig så mycket men jag tycker mer att, eller rätt sagt, jag bara reflekterar över att, att gå från ljuvliga Palermo. Ja, precis, till Kiev just sådär. Och att det kanske finns andra ställen där man kanske tjänar någon mille mindre men lite härligare än just Kiev. Så kan det vara. Vi rör oss vidare till Frankrike och franska ligan och matchen mellan Lyon och Marseille. Martin, jag kan misstänka att du är lite extra taggad inför den här matchen. Du som ändå har bevakat ligan ganska nära och jobbat med den. Extra taggad vet jag inte, men jag tycker absolut att det är kul med franska ligan. Jag tycker att också, som sagt, jag fick ju förmånen att jobba med det. Så att, tiden är ju ändå en faktor att beräkna när man familj och grejer. Men då har jag ju fått en insyn i ligan och ett kontakt med en uppföljningsförmåga av ligan som gör att det faktiskt fortfarande följer en mer än vad stort annars. Och jag gillar ju båda de här två lagen. Marseille är det lag som står mig närmast, men Lyon har alltid varit sättet de jobbar på och den trupp de har, det lag de har, så gillar ju de, är lite svag för dem också. Så det är båda de här två lagen får gärna komma före PSG i ligan. Men det gör de ju inte, men något av dem kanske kan om de har lite tur. Jag tror att båda lagen dessutom, alltså Lyon har ju Lyon, nu var en fadäs sist där. De var ju verkligen, tycker jag, så här. Spelmässigt och allting. Och Lacazette gör mål och det ser väldigt bra ut. Såg väldigt bra ut. Ser fortsatt bra ut, tror jag. Marseille är ju mer tveksam till. Det är ju en ojämnare trupp och det är ju fortfarande inte samma struktur. Och även om det blir bättre och på sikt är det här en stor klubb. På sikt ska de här göra Napolis resa, tycker jag. Det är två syskonstäder. Det var ju för övrigt varför liksom, en annan sak som band mina favoritlag ihop när jag var liten. Det var ju Barcelona, Marseille, Neapel. Tre skitiga men vackra hamnstäder. Det är svag för det. Men det här mötet, ja, alltså det är ju ett kryss i stort sett. Målsnålt, tätt. Skillnaden lagen emellan är ofta mindre eftersom det här är en match med extremt stor anspänning i Frankrike, en av de största matcherna, och det gör ju att skillnaden på kvalitet ofta blir mindre. Därför blir det ofta jämnare än vad det skulle ha varit om det har varit normalt utfall av två lag som möttes där de låg i tabellen. Så krysset är alltid med, målsnålt och jämnt, det är ju en utgångspunkt. Sen så viktar jag ju såklart över till Lyon för att de är bättre, de har en bättre form trots samma resultat eller samma antal matcher då som är senaste vinster här. Så Lyon är bättre spelmässigt just nu. De har bättre matchavgörande spelare. Det vore galet att inte ha med en etta. Vill man gambla lite kan man ta med en tvåa, men att som Noah gör här spela etta tvåa, att det är ju en ruggig chansning alltså, för att kryss blir ju nästan alltid när man lagar möts, tycker jag det känns som. En gate. Det är väl det David kallar det. Ja, eller gaffel som Gustav kallar det. Ja, jag köper inte riktigt gaffel. Nej, exakt. Det var lite svårt. Som du var inne på där så brukar det ju sluta oavgjort när de här lagen med att fyra senaste mötena har gjort det. Ja. Vad nu det betyder. Men David vill ändå spela en etta. Ja, David, du spikar en etta på Lyon här. Fantastisk arena, den nya måste jag bara säga. Man kan ju vara lite skeptisk där när man bygger om och gör nytt. Men jag var besökt den i somras. Det var riktigt härligt och jag kan tänka mig att det kan bli härlig inramning i den här matchen. Men till din etta, David, vad tänker du? Gjorde du en sån här rundtur då, eller? Nej, det gjorde jag inte. Eller, alltså, jag var ju på arenan, men ingen rundtur. Guidad tur? Nej, inte riktigt så. Jag satt framför en riktigt stökig walesare, 40 plus, som hade mycket rött hår på ryggen och så hade han en tatuering på hela sin familj. Det var inga fotomodeller, så kan vi säga. Eller så var det en dålig tatuerare. Ja.
Vilken bild jag fick upp i huvudet nu. Ja, han var stökig och hans son stod upp när det var semifinalen då, när Portugal gjorde mål, och så var det några portugiser mellan oss då som jublade. Och den här sonen typ 13 bast vände sig om och bara skrek fuck off. Och pappa var riktigt stolt. Det var verkligheten också. Frun och dottern var inte med. Nej, men sonen, var han ful i verkligheten också? Ja, det ett utseende en mor kan älska, kanske man kan säga. Ja. Som Krutov. Som Arne Hegerfors. Krutov, Arne Hegerfors sa ju det om Krutov en gång. Bara en mor kan älska det ansiktet. Ja. Lite hårt sagt kanske. Men det var okej på den tiden att säga sådana saker. Mm. Du, den här matchen, jag delar ju egentligen där med att Marseille ska liksom egentligen att det är ett storlag och sådana saker. Det har det ju varit genom åren och sådär. Lyon har ju också varit väldigt fina genom åren. Hade ju en liten dipp, kommer ni ihåg det, för några år sedan? De var ju bra, så bara dippar de ner. Men nu är de tillbaka och jag tycker att de, förutom då när de torskar mot Kahn, tror jag uttalas, senaste omgången, så har de en ruskig rad och gör mycket mål. Och de, om man kollar igenom det lite grann, så är de ju väldigt starka då på den här fina arenan, som Björn säger. Så att här gäller det att man måste liksom vara lite sparsam och återhållsam med sina garderingar om man vill ha ett kryss för Robin. Så att och då är det här en säker etta i min bok. Om man då har jättemycket pengar och fegar, så är det ju kanske då ett kryss bara för historien. Men det tror jag inte. Det här blir en etta i den här matchen. Det blir över två mål i den här matchen. Inga konstigheter. Kanske 3-1 en liten till Lyon. 3-0. Någonting där. Och de fortsätter sin, får man ändå säga, fina säsong de har här. Lyon. Lacazette är ganska fin, eller hur? Och Fekir. Det är ett fint lag. Jag tror mer på 0-0 och 1-1 än 3-0. Dock. Men du, vad Noahs tvåa då? Vad säger du om den då? Ja, jag tycker det är genialt, för att om man nu ska rycka så måste man hitta de där liksom andra liksom kryssen. Kryss låter så konstigt, för då tänker man att det är ett kryss, men det är när man sätter liksom ett bock kryss i någonting. Och för övrigt så är det gate. Det blir ju två gater, liksom två pinnar. Ettan vi och två. Är med på det. Ja, det är... alltså vi är överens här, vi tre. Det är bara Gustens högaffel som man refererar till, den konstiga. Gaffel i så fall är väl att man har en helgardering eller dit. Ja. Det skulle jag också säga. Precis. Vi får återta den diskussionen. Nu vill vi se raden här nu. Ja, ska vi ta en titt på det? Och hur Eurotalk-panelen har spelat. Där har vi den. Och vi noterar att samtliga spikar Arsenal. Kasta bort den här med en gång. Nej. Och så har Noah halvgarderat Chelsea Hull. Den matchen är ju lite intressant med tanke på Diego Costa och hans ryggskada / Kina-rykten / bråk med Conte, vad det nu är. Det är svårt att veta det där. Chelsea säger att det är ryggskada, men han ska vara tillbaka mot Hall i alla fall. Och lär ju vara taggad. Ja, alltså, tills annat är bevisat så går jag på Chelseas linje. Alltså, jag orkar inte med alla de här möjliga teoretiska ryktena. Det är säkerligen något bud. Alltså, det är ju såna grejer, men det är ju sällan ett problem. Alltså, sånt är en vardag för en fotbollsspelare av den digniteten, att det kommer rykten och grejer. Och tjafs, man bråkar. Det är också en grej som jag tycker är lite roligt. Oftast när från mediehåll blir det så himla uppförstorat bråk. Jag menar, bråkar gör man hela tiden, men det som skiljer en idrottsman jämfört med många av de här lite långsinta journalisterna som skriver om de här grejerna, det är att det finns en pragmatism. Jag har slagits på folk på träningen som dagen efter bara tar handen. Ibland tycker inte jag om den killen, men jag vet att vi måste ta handen och gå vidare och jobba vidare och glömma det. Så, och de flesta fall gillar man ju människorna och det är inte ett problem alls. Man var het i stunden sätta. Alltså. Saker och ting löser man ofta mycket lättare än vad folk verkar förstå. Långsinthet är för övrigt ingen bra sida. Långsinthet och... ska vi säga att prestige är dåliga egenskaper? Ja, jag håller med. Svartsjuka.
svartsjuka också. Ja, tror du det finns något sånt där emellan, eller? Kostar och konto. Inte här. Nu pratar vi om livet. Ja, jo. Jag förstår. Ja. Du, jag tycker det var intressant två grejer. Dels är det ju då med kostnader, det som hänt. Vad sa du? Nej, jag vill se raden här igen, mest vi pratar. Så, tack. Mm. Nej, men när Costa är borta så blir det ju att Hazard går ju liksom in centralt och så blir det William och Pedro på kanterna. Det gör ju att Chelsea får liksom lite grann ett annorlunda spel som jag... jag tycker det är lite intressant att se vad som händer. Lite mer fart, lite mer boll på backen och lite mer kreativt. Det Chelsea missar är ju i luftspelet och det tycker jag är... en viktig faktor att ta in nu när de möter Hull. Nu är det inte Hull borta utan det är Hull hemma och då blir det en liten annorlunda grej. Men det blir ett mer annorlunda spel och jag tror till exempel att en sån som Fabregas, nu vet jag inte om han kommer starta eller inte, men att en sån typ blir än mer viktig att kunna sätta de bollarna tidigt när en Hazard eller Pedro eller William, när de går liksom och sticker, så måste finnas någon som ser de löpningarna. Så du vill ha honom med istället för Matic då, eller? Ja. En annan, och jag säger inte emot det, speltekniskt tycker jag det också låter vettigt. En annan grej som är emot det bara, att då tappar man ytterligare en huvudspelare till. Och det är mot Hall kanske inte är att förorda här. Nej, men vi har ju Newman som är helt okej och sen så finns ju vad heter han nu, David Luiz och ja, sen, sen är det ont om dem. Moses kanske. Ja, det är det. Men hemma tror jag det är en annan grej. Då kommer Chelsea vara mer spelförande. Men du, jag tycker det har varit kul. Det har varit kul att se. Vad sa du idag? Förlåt, fortsätt. Det där är en icke-match. Det blir ett. Batshuayi är du inne på om man vill se honom. Jag vet inte riktigt vad grej. De säger att han är liksom inte är där än liksom. Ja, det är möjligt, vi ser honom ute i träning. Jag har sett honom i Frankrike. Jag har sett en enormt stor potential. Eller enormt, som en väldigt stor potential. I de inhopp när man använder dem tidigare på året, man spelar två får, vars tryckte på, så funkade det ganska bra några matcher. Men som sagt, man ser honom inte på träning, så man vet inte. Men du, en annan match, Köln där. Där jag tror det. Jag är den enda som har tvåa, va? Ja. Mm. Ja, du har helgarderat det. Ja. Men det var ju för jävligt att du gjorde det där. Jag tror inte att det finns något. Jo, vänta. Empoli, de smiskar upp Udinese, så tror jag, härliga till ju. Och sen så är det intressant där Bologna-Turin och att du inte ens har liksom jättekonstigt tippat ut dig, Martin. Och sen Sociedad-Celta. Såg du Celta borta mot Real Madrid igår, eller? Ja. Väldigt fina. Där måste det där blir inget kryss i den matchen. Det blir ett eller tvåa. Så där har du ju fel. Nej, men jag satt och lurade på den. Jag satt och lurade på helgarderingen i den matchen faktiskt. Så det håller jag med. Ja. Men Bologna Torino, det tycker jag är en rolig match, för där jag ser ju Torino som Mihailovic lag, ostrukturerat, mycket hjärta och stake och attityd, och så när det flyger så flyger det bra som 17, och snör mycket matcher, de är på väg ner. Jag ser en liten form på dem komma här, så jag tror, och Bologna är inte alls dålig hemma och har en fin tränare, så där tror jag att jag har hittat spelvärde. Det blir intressant att se. Och det kan bli en väldigt, väldigt jobbig sändning för dig på måndag. Jag noterar att ni alla har spikat Atalanta, va? Yes. Också. Det är ingen snack om saken. Nej, men Sampdoria är inte i bra form just nu. Och Atalanta är visserligen svårspelade, eftersom det händer mycket rykten och det flyttar spelare och spelare skriver på kontrakt och blir kvar, och med andra klubbar blir kvar, och så det är lite stökigt. Men hoppas, tror ändå att Atalanta får ihop det. Jag vill gärna se dem som ett lag. Jag vill se Gasperini göra en bra säsong hela året liksom, och utan att liksom tappa allt på våren. Jag tycker att det ska bli kul att se totalstämningen bara lite snabbt vad det står. Jag vill bara liksom gärna ha upp den. Ja, du mår bra av att titta på den kanske. Ja, det är jämnt där uppe i toppen. Ja, alltså, och jag är inte säker på att Tomislav har räknat rätt heller, men jag tycker ändå att det säger ni ju varje gång. Alltså. Ja, men nu har vi kollat det och nu har vi tagit bort det. Vi kan berätta för tittarna en gång då. Eftersom Noah hade inte var med första gången, han missade, så han en nolla där. Den är inte medräknad, men då har jag och David också tagit bort våra sämsta rader. Så det är därför det blir ett lite högre snitt än vi hade tidigare. Mm. Men en annan fråga, omgång 15 då, vad tog den vägen? Den är mer räknad. Du hade ju en bra omgång 16 där, men 12, det tyckte jag var starkt.
Ja, nej, men där visar jag ju liksom min normala kapacitet. Men men att Borrell slog dig senast med ja, exakt, med enkel rad. Jag förlorade i alla fall inte mot Borrell. Det vill jag höra, David. Vad ser du på det? Hur ser du på det? Södereffekten. Man ska inte dyka med stöd. Nej, det ska man inte göra. Det är helt rätt. Ja. Nu gick vi nästan igenom alla matcher på hela kupongen. Ja, exakt. Det var extra. Jag kan fortsätta. Det var spännande. Ja. Köln. Varför gör den enda som har två på Köln? Ja, det är en bra fråga. Jag är osäker på den matchen, så jag valde hela det där, som sagt. Det var det du gjorde. Det var dumt. Ja. Mm. Ja. Okej, okay, härligt. Jag tror inte jag har tid mer nu. Nej. Nej. Nordkorea kallar. Ja, du klär dig i Palermo-tröjan i alla fall. Verkligen. Eller hur? Visst är den vacker? Det är bara två personer som har haft den på sig. Vilka var det nu? Det var David och Quaison. Härligt, det har vi det. Ja, härligt. Du, tack David, kul att se dig igen. Ja, detsamma. Och vi ser väl dig nästa vecka då i Eurotalk-soffan. Och med det så... Jesper Arvidsson kommer dit. Jaså, kommer han? Ja. Ja, det är ju en härlig prick alltså. Ja, visst. Håller på minst... Chelsea. Ja, det gör han ju. Det är lite sorgligt. Men jag minns när han körde över två bajare i ett anfall och sådär i ett derby. Det var härligt. Men han är skarp. Ja, det blir kul att se. Martin, jag sitter fast i Instagram-kontot där, Hiljemark. Fan vad skönt att leva i sol just nu. Ja, blev han inte utsedd till bästklädd man eller sånt där, eller idrottsman eller sånt där för något år sedan? Han har ju faktiskt ett växande klädintresse. Ja. Från när man träffade de första dagarna för många år sedan i Borås till nu. Men Borås är också en stad där inte kanske modet är bäst. Men textilstaden? Där finns, exakt. Mm. Ja, det är ju inte en jättehärlig stad i övrigt. Men ja. Nu ska vi vara lite mer som på västkusten. Det ska vara trevligt. Alla städer och alla människor är fantastiska. Ja. Alla har någonting fantastiskt, jag vill säga. Jag vet inte om det väger upp allt annat som finns. Men det är jag alltså. Känner inte igen David. Han är... Det kanske är tröjan. Ja, det måste ju vara det. Ja. Tröjeffekten. Hörru, nu drar vi. Ja. Nu säger vi hej då. Tack till er som har tittat. Vi ses snart igen. Hej då.